Hej hej och välkomna tillbaka till min kanal igen. Idag tänkte jag göra en liten recension på olika giljotiner och pappersskärare som jag har. Jag vet att jag lovade det för ganska länge sedan. Jag tror jag hade med i en haul-video på YouTube när jag köpte en del av de här pappersskärarna och så vidare. Och då frågade jag om man ville ha en liten sån här recensionsvideo där jag talar om vad jag tycker är bra eller dåligt med de skärbrädor och det som jag har här hemma. Först och främst så vill jag bara säga att det här är bara min personliga åsikt. Bara för att jag tycker si eller så om vissa av de här pappersskärarna och så vidare, så betyder det ju inte att alla tycker som jag. Utan det här är liksom vad jag tycker efter mina behov och vad jag använder mina pappersskärare till. Och det är ju inom scrapbookingen också då, såklart. För att en del av de här används ju till andra saker av folk som inte håller på med just scrapbooking. Och då kanske de är bra på vissa grejer som jag tycker är skitdåligt till scrapbooking. Eller min personliga åsikt då. Men jag har 5 stycken olika pappersskärare här hemma som jag tänkte då recensera för er. Vad jag tycker och tänker om dessa. Och jag har 3 fiskars, 2 pappersskärare vanliga och 1 giljotin. Jag har också då en giljotin från Tim Holtz och jag har en pappersskärare ifrån Dalle, heter märket. Dalle 550. Men jag ska i alla fall recensera de här. Och det här är de enda skärbrädorna då som jag kan säga vad jag tycker om. Jag kan inte jämföra med några andra pappersskärare som jag inte har testat eller som andra har gjort recensioner på. Utan då får man, är det någon särskild man söker, så får man helt enkelt leta upp recensioner på just den. Men jag tänkte att vi ska börja med de här 3 fiskars. Så jag lyfter undan den här stora här så länge. Vi börjar då med de här fiskars som jag har. Och jag vill också bara säga det att det var ju väldigt länge sedan som jag köpte de här pappersskärarna. Och just då så frågade jag som sagt om ni vill ha recensioner, och det ville många av er. Att det har tagit så lång tid, det är för att jag kan inte göra, tycker jag, en recension så fort jag har köpt en pappersskärare. Jag kände att jag behövde använda allihopa under en längre tid för att verkligen känna vad det var jag inte gillade med dem, vad det var jag gillade med dem och så vidare. För jag tycker att när man sitter och pysslar, så kommer det hela tiden efterhand olika saker som man vill då använda pappersskärarna till. Och det är sånt som man också kanske inte tänker på precis i början när man köper en ny pappersskärare. Utan man bara, åh vad den är fin och oj vad den skär bra. Och sen tänker man kanske inte så mycket mer på olika saker så. Som man då märker efterhand när man har använt pappersskärarna ett tag. Så därför har jag låtit det ta så pass lång tid innan jag nu väljer att göra den här recensionen på de här. Så vet ni det. Jag tänkte i alla fall börja med den pappersskäraren som jag hade ifrån början. Och vad det var som gjorde då att jag köpte på mig fler pappersskärare. Så jag ska säga då, eller berätta vad jag på alla de här skärarna tycker det är bra och vad jag tycker är dåligt. Och sen får man ju helt enkelt avgöra själv om man tror att det här kanske är en pappersskärare som skulle kunna funka för mig och så vidare. Eller något helt annat mot det som jag har. Det här är ju då en fiskars skärmaskin 12 inch. Och då har ju den här en funktion med en arm som man kan dra ut här så att du kan använda 12 papper. 12x12. Och den här går faktiskt ända bort till över 38 cm. Så att den blir ju ganska lång. Du har också här, där man lägger under pappret,
Här på har man också en linjal. På här så sitter det också en liten ståltråd. Den tycker jag är jättebra. Den är så bra just för att när man då lägger in ett papper här i. Jag ska se om jag kan hitta något papper som vi kan prova på. Litet kladdpapper här. Det som är bra med den här lilla stålvajern, det är att man ser, nu ska jag väl se här ifall det syns här. Det kan nog vara lite svårt att kanske få med på, jag vet inte om det syns där, det är svårt för mig att se i kameran om det syns. Men det är en liten ståltråd, en tunn ståltråd som då visar, när du lägger in pappret här, visar här i skåran vart ditt papper kommer skäras, helt enkelt. Och så skär man ju bara. Så ser man precis här vid tråden, så är den alltså då avskuret papper. Och det är jättebra tycker jag, när man ska göra vissa, om man kanske har en bild och så vill man bara ha en liten kant, då ser man direkt liksom hur bred blir den här lilla kanten om man följer den här lilla stålvajern. Det tycker jag är jättebra på den här. Jag tycker också att den är bra att ha med när man åker på träffar, för att den är ganska så tunn. Den tar inte särskilt stor plats. Det finns en liten låsmekanism där, så när man har med sig den här så drar man i här, så sitter den här fast. Så att den inte håller på och åker upp och ut då liksom när man rör eller åker iväg. Eller, ja. Så det tycker jag är bra. Det som kan vara lite krux med den här, det är ju att den här armen, nu är ju det här bara i plast. Och det är ju så att när man lägger ett papper här, ska jag öppna den där igen. Det är många som har klagat på att de inte tycker att de här maskinerna, eller många, det är några stycken, att de inte skär rakt. Men det som är viktigt på den här skärmaskinen, det är att man lägger pappret kantigt kant med den här kanten. För eftersom att det här är plast och den är utfällbar, så blir den lite, att den liksom kan röra sig lite. Och då åker den här lite för högt upp. Och så kommer du här och har lite bråttom och råkar du lägga pappret ut med den här och kanske inte tänker på att det är rakt här, för att eftersom att det är genomskinligt, det kan vara lite svårt att se. Och så lägger man liksom sitt papper här och så skär man och så blir pappret snett. Eftersom att det inte är riktigt rakt ut med den här kanten. Jag tycker att ser man bara till att lägga så pappret verkligen ligger rakt med den här kanten, även när du mäter här borta, då blir pappret rakt. Så enkelt är det. Tycker jag då. Det är min erfarenhet av den här. Den här armen, eftersom att den är i plast, så har den en flik här på baksidan och en skåra här. Och det är klart att ju fler man då liksom har upp och ner den här, efter ett tag då slits ju den här plasten. Och på min, den här som är så gammal, så har den faktiskt till och med spruckit. Och då ska jag säga att jag har använt den här i flera år. Så att jag tycker ändå att den håller länge. Och även om den har gått sönder här för mig, så tycker jag fortfarande att den fungerar, eftersom att jag tänker på att lägga mitt papper ut med den här kanten. Och med tanke på alla år som jag har haft den här skärbrädan, så är måttena jättefina. Det är inte alls nerslitet. Och jag skulle säga att jag har haft den här i säkert, ja, jag har säkert haft den här i 6 år minst. Jag kommer inte ihåg när jag köpte den här första gången i alla fall, men det är många år sedan. Så att det är ju både då lite för- och nackdelar. Tänker man bara här och att det ligger här, att inte här emot pappret, så funkar det jättebra. Så att jag får med allting som jag tycker är bra med den, kan vi börja med. Det är ju då att det finns mått både uppe, nere och i mitten. Mitten är ju alltid bra då, liksom, om man kanske har lite mindre papper ibland. Det är mått på den här sidan, vilket är jättebra. Sen har man även den här kniven, eller skärbladet.
Och på skärbladet så är det då markerat mitten här på själva bladet. Så vill man gå och skära efter den här linjen så kollar man ju helt enkelt på märket här och vart det då hamnar. Så får man måtten bra. Det som jag tycker är jättebra på den här, det är att det är mått både på den sidan och även på den här sidan när man ska skära sina papper. För det är något som jag verkligen saknar på alla andra skärbrädor som jag har här hemma. Och det andra som är väldigt bra då med måtterna på båda sidor, det är att på den här skärbrädan så kan jag alltså skära, jag kan alltså mäta upp till som minst 3 mm brett när jag skär efter de här måtterna. Det är ju inte mått precis i mitten här, vilket ju är alltid lite synd såklart, men 3 mm, där kan man börja se måtterna. Och det är riktigt bra om man ska jämföra med många andra skärbrädor, eller i alla fall som jag har här hemma. Och det kommer jag ta sen. Den är väldigt stadig på bordet. Och jag tycker det är bra att den är så låg. För det gör ju också att det känns att det blir stadigare än någonting som är högt. Och armar då som kanske liksom blir jättehöga och papperna svajar. Utan det ligger stadigt och bra på bordet. Det är ju lite såna här gummiploppar här under. Så att jag tycker det funkar riktigt, riktigt bra. Det som är lite dåligt då med den här, som sagt, det är ju såklart att plasten slits. Och det gör ju all plast. Ju mer man använder det, så det är ju inga konstigheter egentligen. Jag har en till sån här bräda. Den första jag köpte gick tyvärr den här vajern sönder på. Och det är lite synd tycker jag att man inte någonstans då kan hitta nya såna här vajrar. Och liksom bara byta ut den här om den går sönder. För den här brädan kostar 400 plus kronor. Plus frakt. Så att den är ju inte billig, tycker inte jag. Utan det är en ganska dyr skärbräda för att bara vara någonting i plast. Skulle jag säga. Så att det jag saknar som sagt är ju att man ska kunna byta ut den här vajern om man har otur att någonting fastnar så att kniven kommer lite snett och så gör sönder den här. För det var vad som hände på min första. Och jag har fortfarande kvar den skärmaskinen. Men jag tycker inte lika mycket om den eftersom att jag inte har den här vajern då. Det andra som jag tycker är jättedåligt. Det är riktigt kass. Och det är de här små skärbladen. De är jättedåliga. De är jättebra precis när man köper dem. Men de blir slitna skitfort, skulle jag faktiskt vilja uttrycka mig. De blir slitna jättefort. Och så fort du skär i något papper som är lite tjockare då kanske än just sånt här kopieringspapper, så slits de ännu fortare. Så de här får jag hålla på att köpa nya i stort sett hela tiden. För jag använder ju min skärbräda väldigt, väldigt mycket. Och det var just därför som jag kände att jag måste hitta någon annan skärmaskin som inte blir så dyr. För jag vet inte hur många nya såna här skärblad som jag har köpt. Men det är ju långt över 1000 kronor. För två såna här små skärblad kostar 100-120 kronor för två stycken. Och räcker för mig inte alls lång tid. Alltså jag har säkert lagt ännu mer pengar på skärblad till den här. Men ja, jag hade lika gärna kunnat köpa flera stycken nya skärbrädor för de pengarna. Så kände jag. Och eftersom att jag då gör mycket kort, jag skär mycket papper. Det blir mycket små bitar till papper och så vidare då när jag ska göra mina kort. Så får jag ju då hålla på att köpa nya skärblad hela tiden. Och jag tyckte verkligen att nej, det här blir för dyrt. Det blir för dyrt att hålla på att köpa nya skärblad hela tiden. För att de blir så dåliga så fort. Man kan fortfarande skära med skärbladen. Men pappret blir då alldeles fnasigt i kanten. Och så får man gå efter och liksom
finklippa bort detta med en sax. Och det tar ju bara tid. Det vill man ju inte när man skär med en sån här. Så att det var därför jag också då började titta efter andra skärbrädor. Andra alternativ till det jag använder dem till. Och jag ska visa dem sen. Den här skulle jag ju då alltså således inte skära mer än ett papper åt gången. För det sliter något fruktansvärt på den här skärbladet. Men förutom det att det blir så dyrt att byta de här skärbladen så älskar jag den här skärmaskinen. Jag tycker den är tunn, den är smidig att ha med, den har liksom rätt storlek, det är lätt att se alla måtten. Det är jättebra med den här vajen, jag ser vart jag skär och så vidare och så vidare. Så det som egentligen mest stör mig då med den här, det är ju då att jag får byta de här bladen hela tiden. Så det är väl det jag tycker om den här. Jag tycker den är värd att köpa. Jag tycker att den är jättebra. Jag älskar att man liksom kan se måttena på båda sidor och så vidare. Men jag känner också att när man är hemma så kanske man behöver något komplement. Just för att det blir så dyrt att byta de här skärbladen hela tiden. Beroende på givetvis hur mycket man använder sin skärbräda. Är man en person som inte använder skärbrädor jättemycket, då håller ju det här såklart mycket, mycket längre än vad det gör för mig. Så är det. Så i alla fall, det är vad jag tycker om den här. Jag kommer aldrig göra mig av med den här, känns det som. Men jag behöver alternativ här hemma för att inte slita för mycket på de här skärbladen. Så att då har jag ju då köpt några alternativ. Jag kände liksom att man skär mycket små bitar. Man skär ju också mycket, man delar på mycket 12-papper och så vidare. Så jag har faktiskt både köpt mig själv och jag har fått lite när jag fyllde år. Förra året tror jag att det var, eller om det var julklapp. Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg för det är så pass länge sedan nu. Men som sagt, jag ville ju använda de här för att kunna ge en ärlig recension om vad jag tycker om dem. Men vi går över från den här Fiskars skärmaskin 12 inch till den lilla skärmaskinen. Och då måste jag ju börja med att säga att den här tycker jag också är bra. Den är tunn, den är liten och smidig och jättebra att ha med på träffar också. Just för att den är så liten och nätt och ja, väldigt enkel att ha med. Den här finns det dock inget lås på, vad jag har sett i alla fall. Nej. Så att som ni ser då kan den ju åka upp som, men man stoppar det ju oftast ner bland andra grejer i sin packning om man vill ha med den här. Den här tycker jag är bra till att skära mindre bitar papper. Det funkar inte när man har 12-papper. Jag ska visa. För har jag 12-papper, som ni ser, det får du inte in i den här skärmaskinen. Men mindre papper så är den här jättebra. Inte till stora. Det jag också då tycker är lite dåligt med just den här, det är att på det här hållet, vi säger att du har ett papper, du gör 15x15 kort till exempel. Det är väldigt många som gör 15x15 kort. Då går bara den här till 14 cm. Och det tycker jag inte är bra. För har jag då ett 15x15 kort och så vill jag ha ett mönsterpapper på det här med en liten vit kant. Då vill jag att det pappret ska vara minst 14,6 cm. Här får jag 14,2. Så det fattas. Jag tycker att den här skulle vara 1 cm längre. För den är ändå 23 cm lång på linjalen här. Vilket är skitbra. För att här kan du liksom köra lite längre då. Men på det här hållet så är den bara 14. Så jag tycker att lite längre skulle den här skärbrädan vara. För att vara perfekt, om man får säga så, för de här mindre bitarna till minst 15x15 kort.
jättebra som på den stora, att det är mått på båda sidor. Ja, det som jag tycker är bra då, det är att det finns som på den stora linjal på båda sidor. Och även på den här lilla kan du mäta då, går linjalen från 3 mm och uppåt. Även här en stålvajer så att man lätt ser då vart man skär. Jag gillar också, precis som på den stora, det glömde jag säga, att det är mått upp och nere. Plus att man har lite hjälplinjer här på själva plattan. Det tycker jag också är väldigt bra. Så att det är det. Jag tycker den är bra. Lite för kort är väl det som jag tycker är lite dåligt. Men annars så tycker jag att den här funkar alldeles ypperligt för mindre pappersbitar. Inte 12x12 papper, men mindre bitar. De kan ju vara då typ 23-24 cm på det hållet som mest. Och det är klart att de kan vara hur långa som helst här. Det beror sig på hur pass breda man vill göra de här. Men här kan du inte mäta längre än 14. Jag hade velat. Det är det som är lite nackdelen med just den här. Den är lite kort. Annars tycker jag att den här är jättebra också. Båda de här två jättebra att ha med på träffar. Och det är faktiskt det jag brukar ha med på träffar. Har man den stora behöver man ju inte ha med den här lilla. Är man en person som bara skär små bitar, då kanske du bara behöver den här lilla med dig till exempel. Och det är ju jättebra. Men så jag tycker fiskars är bra i det stora hela. Men det är samma även med den här skärbladet. Även på den här slits ju lika fort som på den stora. Beroende på hur mycket och ofta man använder de här. Så att, att den är lite kort och skärbladen slits, det är det stora negativa. Framförallt skärbladen. För de är dyra. Tycker jag. Det är min åsikt. Så mer behöver vi nog inte säga om den lilla. Sen har vi då fiskars lilla giljotin. Och den ser ut så här. Ganska liten. Lite högre dock än vad de andra skärmaskinerna är. Den här tycker jag också bara funkar för små papper, små bitar och sånt. Den här som jag då tycker är dåligt. Den här går bara till 13,3. Den är alltså ännu kortare än den andra lilla skärmaskinen. Och det gillar jag inte alls. Man har inga direkta linjaler här. Vet inte om man faktiskt behöver det på en sån här heller. För jag använder ju mest de här uppe. Jättebra att det är mått både uppe, mitten och här nere. Lite extra hjälp då här för A7 och A6. Men här har du bara hjälplinjer för stående A6. För den här är för kort för att visa ett liggande A6. Vilket ju då är riktigt dumt. Den här, jag tycker den skär bra. Liksom. Den har inte, det blir jättefina snitt och såna här saker. Så att det är inga problem. Det man måste tänka på när man använder den här. Det är att när man lägger in pappret. Som vanligt då att det absolut då måste ligga ut med den här kanten här uppe. Och när du skär. Och när du skär i den här, då tycker jag att man måste tänka på att hålla ner den här genomskinliga brickan som du lägger pappret under. För om du inte håller fast pappret med den här, då tycker jag att pappret fladdrar lite och då blir inte pappret riktigt rakt. Så att ska man skära med den här, håll ner den här genomskinliga plattan så pappret ligger still och sen skär. Då blir det jättebra. Men om man istället då inte gör det, ni ser, här, då börjar pappret bubbla sig. Men det är ju något som man får tänka på själv givetvis. Och så blir det inte rakt. Ni ser här nu vad snett det blev. Om jag nu håller fast den utan att flytta på pappret, så får jag alltså då en liten bit till för att det inte blev rakt. För att jag inte höll fast den här plattan.
Men som sagt, det är ju ingenting som är liksom dåligt. Det är bara någonting som man verkligen måste tänka på när man använder den här. Jag tycker som sagt alltid att det är jobbigt när man inte kan se mått på den här sidan. För det är svårt att mäta, tycker jag, alltså små bitar ifrån det här hållet. Att man får ta in pappret därifrån. Och det jag då också tycker är dåligt, det är att det inte är mått hela vägen bort till kniven. För det skulle det faktiskt kunna vara på de här giljotinerna. Utan här börjar måttet först på, nu ska vi se, vi har 1,3 centimeter. 1,3 centimeter innan du kan se något mått på det här. Och du kan nog inte ens igen, ja du kan ju faktiskt skära kanske då, nu ska vi se här om man får in den här. Om man nu, det är ju svårt att få den här rak egentligen, men lägger du den då ut med den här silvriga biten här, då kan du ju hålla fast pappret. Nej, det går inte. Du kan inte skära raka små bitar, du måste skära bitar tills de kan ligga mot den här kanten. Så jag skulle säga egentligen att för att få en bra pappersbit här som är rak och ligger fint, så får du nästan skära som kortast 2,5 centimeter. Och det är ju ganska dåligt. För ibland vill man ju skära, ibland vill man ju skära ganska tunna pappersbitar. Eller små, smala pappersbitar. Så att jag tycker nog, för att få lite stöd mot kanten, 2,5 centimeter. Det är det minsta nästan som man kan skära med det här. För att det ska bli bra. Och det är ju lite dåligt. Då är det mycket bättre med den här. Men det som är bra då med den här, det är att man behöver inte hålla på och byta massa skärblad hela tiden. För den här skär ju fint. Och den håller sig fast. Det har den gjort hela tiden hittills som jag har haft den i alla fall. Så att, och jag vet inte riktigt hur länge de kanske håller sig. Eller om de automatiskt slipar sig själva när man skär med dem. Jag har faktiskt ingen aning. Men jag tycker den är bra till små bitar. Men inte för små bitar, utan som kanske är minst 2,5 cm till 13 cm om man ska kunna mäta. Så jag tycker att den här är lite halvbra. Alltså den funkar fint, men det är just det här att måttena, du kan inte skära för tunna bitar. Ja, om du vill ha exakta mått. Så att den här använder jag inte jättemycket, ska jag säga. Försökte ju använda den mycket då i början, just för att liksom komma in i det, vad jag tycker jag är bra, hur mycket kommer jag använda den. Men som sagt, den är ju bra om man till exempel ska skära ut ATC-kort. Funkar ju jättebra på den här. Så alltså, den funkar jättebra till vissa mått och lite sämre till annat. Men den är också lite bredare som sagt. Så ska man ha med den här, så tar den ju lite mer plats på bredden. Så att ja, det som jag kan också sakna då på den här som skulle kunna ha varit bra. Det hade ju varit liksom, eftersom att den ändå är så djup här under, att man kunde haft ut en liten arm till här. Med mått på. För att du hade ju i alla fall kunnat använda långa bitar även om de hade varit kortare på det här hållet. Så det hade inte varit så dumt att ha en liten arm ut här med lite mera mått på. Och gärna då att måtten gick ihop här. Men nu har den inte det. Så att den här är väldigt begränsad att använda, tycker jag. Bra men väldigt begränsad. Så. Ja. Det var väl det som jag tyckte om den här. Stadig på bordet är den också, ska jag säga. Så att just där är det väl inga bekymmer. Så det var det om den. Och då har vi ju då gått igenom alla de här tre fiskarsmaskinerna. Sen har vi då Tim Holtz
giljotin. Nu får jag nog lägga den på det här hållet så att ni ser hela den här, för den är ju ganska bred. Det här är den sämsta maskinen som jag har köpt. Jag kan inte förstå varför den är så överreklamerad och alla tycker att den är så fruktansvärt bra. Den här använder jag i stort sett ingenting längre. Jag använde den ju i början då för att man vill ju prova den, så man försöker ju använda den så mycket som möjligt då för att liksom få sig en uppfattning om vad man tycker om den. Och jag tycker inte om den här. Inte någonting typ, faktiskt. Till det jag då använder mina skärmaskiner till, ska jag säga. Den här kan säkert vara jättebra om man till exempel vill göra mycket, skära mycket eller flera papper samtidigt. För att den är ganska bred här emellan upp till den här genomskinliga, ja, den här som man håller fast med i alla fall. Så att den här kan man skära flera papper med, och det är ju bra för dem som gör det. Men jag gör aldrig det, så att den funktionen funkar ju inte då för mig. Det som också är bra med den såklart, det är ju att man inte behöver köpa massa skärblad. Utan du har ju den här liksom kniven som skär hela tiden, och den skär jättefina snitt. Det är inga problem. Likadant som på den lilla giljotinen, så är det jätteviktigt att man håller ner den här genomskinliga stödet här så att pappret ligger still. Annars så bubblar det upp och så blir det snett och så liksom blir det inte bra alls. Handtaget kan man ta av och sätta fast under plattan här. Det finns också en liten linjal under här som man då kan ta bort. Och nu ska vi se om jag får plats. Det blir ju lite fel för mig det här när jag måste göra åt det här hållet. Den här linjalen då kan man sätta på här. Ta ner foten här så att det här ligger still. Den här tycker jag är väldigt hög. Jag tycker den här för hög. Liksom på djupet här. Tycker den är jättehög. Helt onödigt hög. Men ja, det kanske är för den här stora kniven såklart. Men jag tycker fortfarande att den är väldigt hög. Ja, det var väl det. Just att man inte behöver köpa skärblad och att du kan skära fler papper. Det är väl det som jag egentligen tycker är bra med den här. Och att du kan ha linjalen och det under den. Jag tycker den är klumpig att ha med om man ska åka på träffar. Jag skulle aldrig ta med den här på en träff. Och nu kommer det väl... Jag får be om ursäkt till Tim Holtz och alla som tycker att den här är bra. Men resten tycker jag bara är kass. Dåligt. Jag använder den inte. För det första då så... Här nere går den ju då bara till 13. Jag tycker inte alls om att den är sned här. Varför är den inte rak? Så du kan ha samma mått nere som uppe. Behöver... Alltså, jag fattar inte. Det jag tycker är fruktansvärt dåligt, det är att det är ett sånt här jätteglapp mellan måttena här i mitten. Om du då behöver skära till ett papper som här är här emellan, då får man ju bara, då får man ju chansa att det liksom blir rätt. Och här då mellan 15 och 16 cm, det kanske man använder en hel del. Ja, jättedåligt i alla fall. För jag tycker att det kunde vara rakt av här. Och den här kunde suttit precis kant i kant med den här linjalen. Det hade ju inte varit några problem. Tycker inte jag. Så att det tycker jag är jättedåligt. För jag vill gärna se mått hela vägen. Och det kan jag ju inte på den här. Det jag heller då inte gillar, det är att... Nu ska vi se om det syns här. Jag vet inte om jag får till det, men här... Så är det jättedjupt. Det är väldigt hög kant här. Och det är klart att det är en hög kant där för de som då tycker om att skära flera papper samtidigt. Då behöver du ju en liten högre kant då för att liksom inte förlora måtterna. Och för att papperna ska ligga rakt. För mig som... Jag vet inte, det kanske är en del som gör det när de håller på med scrapbookingen också. Att de skär jättemånga... Ja, man kanske skär till kortbaser, flera stycken samtidigt. Jag gör det aldrig.
Så för mig är det här precis kass. Jag tycker det är jättedåligt. Det är alldeles för hög kant. Och sen har jag då inch längst ner och centimeter längst upp. Och jag bor i Sverige. Jag använder mest centimeter. Det finns säkert jättemånga här i Sverige som använder inch. Och det är jättebra för er. Och det kanske man gör på vissa, om man följer vissa utländska tutorials och sånt, så använder man ju såklart inchen. För jag orkar ju aldrig hålla på att räkna om. Men jag gör egna grejer, så blir det centimeter. Och då blir det så att när jag då lägger pappret här. Först så är det en jättehög kant här. Och sen har jag inte måttena för den här uppe. Vilket gör att jag också lite får hoppas på att jag ser rätt. Vart jag lägger pappret då för att det ska bli. För att de måtten här, det är inchmått, det är inte centimetermått, måste man vara medveten om, så man inte liksom, ja, mäter fel så sätt. Den här mäter först ifrån 2 centimeter. Så att det är ju ganska, du kan kanske inte göra jätte smala bitar om du vill liksom kunna mäta och få exakta mått. Och du måste ju nästan då kanske ha till och med 3 centimeter som minst för att du behöver lite stöd till pappret för att det ska ligga rakt och så vidare. Ja, ni fattar. Så det här gillar jag inte heller då, att måtterna är så långt upp. För jag kan ju inte lägga, här finns ju inget stöd här nere, så att här blir ju jättejobbigt att lägga. Då måste jag ju sitta här och koncentrera mig på liksom att lägga den väldigt rakt här ut med kanten. Och det vill man inte, man vill bara kunna slänga upp pappret, det ska ligga stadigt, så vill man skära. Så att, ja, det gillar jag inte. Något som jag sen då också tycker, ja, det är bra om man, du har en liten hållare här för gem och små saker, men jag förstår inte riktigt, ja, vad man ska ha den till. För att när jag skär papper och sånt, när jag håller på med scrapbooken, så är inte, jag behöver inte ha den här för massa små saker. Klart bra, men som sagt, ja, nej, jag vet inte. Bara en onödig grej, fast den är ju varken bra eller dålig, om man säger så. Så att, ja, jag hoppas att jag har fått med vad jag tycker om den här. Jag rekommenderar ju inte den här, men det är så, som sagt, det är så personligt och vad du använder dem till. En del tycker säkert att den här är jättebra, men jag gillar den inte. Så att det här var onödiga pengar för min del. Så det är vad jag tycker om den här. Då har jag nog fått med lite bra här. Och så allting som jag tycker är dåligt. Så vi lämnar den där. Då ska vi se. Sist men inte minst har vi då den här Dale 550. Vi kan börja lite med det som är nackdel med den här. Och det är ju att den är så stor. Den är jättestor. Ni ser, den tar upp nästan hela min pysselyta här på bordet. Den är stor och den är ju väldigt, alltså med det här är den väldigt hög. Det här är ingenting som man tar med sig på när man åker på scrapträffar och sådana saker. För den här är ju någonting som man har hemma. Samma som jag tycker då med alla andra, så är det ju det här att man inte har, man har inga mått på andra sidan här. Vet inte, sånt borde ju ändå kunna gå, tycker jag, ordna på en sån här som har rullskär. Men det är ju som det är. Den här tar ju då stora papper. Den här tar ju då 12x12 papper. Och nu ska vi se om jag kan visa det utan att den här börjar blurra. För det vill den gärna göra när man lägger ett vitt papper på, har jag sett. Men vi kan ta ett mönsterpapper här, får vi se. Den här tar ju då 12x12 papper. Nu är det ju en kant på här, den brukar man ju skära bort. Så ni ser att
Ett helt 12x12 papper får plats i den här skäraren. Och det är jättebra när man har stora papper som man ska skära ner till mindre bitar och sådana saker, tycker jag. Den är jättebra också för att den har väldigt många mått här på den stora plattan. Du har centimeter, du har inch längst in, du har ett, vad heter det? Ja, men sån här, ja, du har ju ränder då här på för alla centimetrar. Så att man kan ju lätt, jag säger då att jag lägger här att det är 30 cm det här pappret. Och så vill jag skära 1 cm. Jag får ju räkna bakifrån. Så går jag bara ner 1 cm. Och här kan jag också lätt kolla så att pappret då är rakt. Alla papper när man får dem, särskilt tycker jag då cardstock, de är inte alltid helt raka faktiskt när man köper dem. Och det kan man ju se på den här, det är väldigt lätt att kontrollera det på den här skärmaskinen. För jag bara lägger pappret mot den här kanten och så lägger jag den ut med, kollar jag liksom linjen ut med här om pappret är rakt. För det är ju lite där ibland att folk klagar på att pappret blir inte rakt när jag skär i det. Men det kan faktiskt vara att pappret i sig inte är rakt skuret ifrån början. Så det är väldigt smart att kunna då se på den här skärbrädan, tycker jag. Den har också, här har vi snea, streck. Det är ju alltså vinklar då i olika grader. Och det är också väldigt smidigt om man vill skära ett papper som inte ska vara rakt. Utan du vill ha det då kanske, nu går ju inte det liksom jättestora papper här, men har man då lite smalare papper än vad jag har här. För jag ser, jo, du kan nog sätta den här uppe förresten. Borde ju kunna gå. Här. Då kan du bara sätta pappret ut med graderna här. Och snedskära pappret till en viss grad som du vill ha. Och det är ju bra om man till exempel vill göra ett typ av sånt här kort som man ska snedskära lite. Det är klart att det går jättebra på vanlig skärare också, men vill man ha en viss vinkel så är det bara att lägga pappret ut med och så skär man. Så det är jättesmidigt. Du har ju då mått även på den här sidan och det är ju bra då när man har väldigt långa papper. Jag vet inte riktigt hur långt det är här mellan faktiskt, men det här pappret är ju i alla fall minst 31, 32, 31, 34, 35, ja men 35, 36 cm långt papper kan man ju ha. Sen är det också med en sån här extra liten arm och den är också jättebra. Den sätter man ju då på här. Och är det då så att man vill klippa ner ett papper till exempel 22 cm, så sätter jag fast den där. Och så lägger jag bara pappret mot och sen skär jag. Jättesmidigt. Jag kanske ska göra flera stycken papper. Då vill jag då skära ett och ett. Så har jag ju samma mått på alla papper och så är det bara att skära. Den här maskinen är bra också för att här kan du skära flera papper samtidigt. Jag har inte kollat exakt hur många papper du kan skära samtidigt. Men jag skulle säga att minst 3 papper går jättebra i alla fall. Lite tjockare papper går också att skära med den här maskinen. Man får ta i kanske lite extra på den här armen då som sitter här. Men det funkar jättebra. Och det blir oftast väldigt rakt och fint. Eller oftast, det har alltid blivit rakt och fint. De gångerna som jag har testat i alla fall. Vi tar ett litet kladdpapper här igen. Jag flyttar fram den här. Nu är ju det här då ett vanligt enkelt kopieringspapper. Men den skär jättelätt. Går jättefort, jättelätt. Den är inte trög alls så det blir rakt och fint. Vi kan se ifall vi kan skära en liten. Vi kan ta en, ett gammalt cardstock som jag har här. Det är ju lite kraftigare papper.
Nu vill det inte fokusera bara för att det är ett helt enfärgat. Så vi gör så jag lägger den på sidan där, så hoppas vi att det fokuserar. Jag ska bara visa hur pass lätt det klipper. Så, är den med mig? Ja. Jag vill bara visa i de här tjockare papperna hur pass enkelt den klipper. Det är liksom inga problem alls. Lika lätt som när man klipper i ett vanligt kopieringspapper. Som sagt, har man fler papper så får man ta i lite extra, men det är liksom inte trögt i alla fall, tycker jag. Så det funkar jättebra. Så. Då ska vi se. Jag tycker att den här är svår att skära alldeles för små bitar med. Dels för att den här linjalen, eller stödet vid måttorna här, den är ju ganska långt in då ifrån här där man skär. Och jag tycker ju alltid att när man ska skära härifrån så behöver man ju då de här stöderna lite för att kunna skära ordentligt. Man kan ju sätta den här ganska högt upp, gå in från baksidan och få hyfsat små bitar. Men ni ser att det blir ändå ganska så breda om man just vill ha koll på måttorna. Så att den här kanske inte är gjord för pyttesmå bitar, skulle jag säga. Men hyfsat små i alla fall. Jag tycker att jag kan gå upp till 5 cm med den här linjalen. För att kunna lägga ett papper då som jag kan stödja mot kanterna här ordentligt. Så det var det. Jag tror att jag tog upp det som jag tyckte var dåligt med den. Och det är ju då att den är så stor. Så att när man har den här är ju gjord för att ha hemma, tycker jag. Och hemma behöver du ha en bra plats där den här får plats. För den här vill man helst inte hålla på att flytta fram och tillbaka. Eller hålla på att ställa in i ett skåp eller såna här grejer. Utan den vill man ha stående. För den är ju också då lite tyngre. Den står jättestadigt och fint. Jag gillar att den inte är för hög. Eller liksom för högt upp ifrån bordet. För när de blir för höga så tycker jag liksom att papperna svajar så på den sidan där pappret hänger fritt. Och det är jag inte sådär jätteförtjust i. Det som mer är bra då, och just som gjorde då att jag köpte den här, det är ju då att det är ett sånt här rullskär. Att man slipper köpa massa skärblad till den här hela tiden. För det var ju därför jag köpte på mig flera stycken andra olika skärmaskiner. Just för de där skärbladen på fiskar som jag bara får hålla på att byta hela tiden. Ja, det är väl liksom, den här tycker jag är kanonbra. Det finns inte så mycket dåligt, tycker jag, att säga om den här. Mer än liksom att man behöver plats. Och att du kanske då, om du vill kunna mäta bitarna du skär, att du kanske då inte kan skära pyttesmå bitar i den, utan då kanske man ska ha en liten mindre skärare eller någonting, typ som fiskars, där man kan räkna ifrån i alla fall 3 mm. Den här rekommenderar jag jättevarmt. Får ni plats med en sån här hemma, kör, säger jag. För jag, den här använder jag faktiskt riktigt mycket här hemma när jag skär papper och sånt, för att spara på mina skärblad ifrån fiskars skärmaskiner, som jag annars är väldigt förtjust i. Den här tror jag att jag har hittat från ungefär 1100 kronor och uppåt. Jag gjorde bara en snabb sökning igår här lite snabbt för att se vad de ligger på. Om jag såg rätt, men jag hoppas ungefär 1100 och så uppåt. Man får söka på nätet, för de här maskinerna finns ju heller inte i pysselbutikerna. Utan jag har för mig att vi köpte våran på Konrad. Och det är ju i alla fall ett år sedan eller något sånt där som vi köpte den här. Eller min gubbe köpte då, för jag fick den ju i present. Har jag glömt någonting? Jag tror faktiskt inte det.
Det här är ju liksom inget lullull och sånt. Det som är bra är den här extra armen då för extra stöd och såna här grejer. Jag tycker den är kanonbra. Den här rekommenderar jag varmt. Denna samt min gamla fiskars. Det här är de två som jag använder allra mest här hemma. För den här använder jag ju mycket, eller den lilla, när jag vill skära mindre bitar här hemma som jag ska ha på mina alster. Men så fort jag ska ha något som är större och som får plats på dalen, när jag kan räkna måtterna, så använder jag Dale 550. Så detta skulle jag säga är de jag använder mest. Men som jag sa, det är så dåligt att de här skärbladen inte räcker länge. Så därför använder jag ju då den här när jag kan. För att försöka spara på mina skärblad. Även om jag tycker att de här är bättre, så vill jag spara på skärbladen och använder mig av den här. Så dalen, ursäkta, och dessa fiskars, det är de jag använder. Jag skulle säga att Tim Holtz pappersskärare använder jag i stort sett ingenting. Så den ska jag nog faktiskt försöka sälja av igen. Men det är ju som sagt mina personliga preferenser. Vad jag använder mina pappersskärare till. Jag tycker som sagt att Tim Holtz pappersskärare, eller den här giljotinen, den är jättebra om man har mycket papper, att man ska skära flera stycken samtidigt. Då är den kanonbra. Men jag gör aldrig det. Så att för mig ger den ingenting, så att säga. För jag använder ju dallen istället här hemma. Eftersom att jag tycker att Tim Holtz giljotin är för stor att ta med även den på träffar. Nu ska vi se om vi hade priserna lite på de här dallen. Ungefär 1100 kronor och uppåt. Jag tror att den fiskars skärbrädan kostar ungefär 400 kronor ungefär och uppåt. Men man får räkna med att köpa till en himmelens massa skärblad hela tiden om man använder dem mycket. Och jag kan säga att genom åren så har jag nog köpt så mycket skärblad bara, så jag hade kunnat köpa mig flera stycken såna här Dale 550. Så mycket använder jag mina skärmaskiner, och så ofta tycker jag att de här blir slitna. Så att köper man fiskars, så ska man räkna med att du får ganska ofta köpa nya skärblad, helt enkelt. Fiskars giljotin, den kostar runt 300 kronor och uppåt, skulle jag säga. Fiskars, den här platta lilla pappersskäraren med skärblad, 240 kronor cirka och uppåt. Och sen hade vi ju då Tim Holtz giljotin för runt 500 lappen. Och uppåt skulle jag gissa. Nu har inte jag kollat i varenda pysselbutik, så det kan säkert gå lite uppåt och lite neråt beroende på vilken butik man handlar i. För att det är ju inte samma pris på de här maskinerna överallt. Så jag rekommenderar er, när ni ska köpa några såna här dyrare maskiner till era pyssel, kika runt i butikerna. För det kan skilja en hel del faktiskt ibland. Ja. Det här skulle jag säga är väl det jag hade då att säga om dessa olika skärmaskiner. Jag hoppas att det har varit till någon hjälp för några av er. Och som sagt, det här är ju de enda pappersskärarna som jag har. Det finns mängder fler pappersskärare på marknaden. Olika sorter, både med skärblad, med giljotiner, rullblad och allt vad det är. Så man får helt enkelt försöka tänka vad just du ska ha din skärmaskin till. Vad kommer du skära med den? Så vad behöver jag? Och är det andra som ni är intresserade av, sök på YouTube och se ifall ni hittar några recensioner och se vad andra folk tycker och tänker om dem. För det är som sagt en väldigt personlig preferens och vad man själv använder dem till.
Har ni några frågor så ställ dem här under i kommentarerna. Så ska jag svara på dem så fort jag ser dem. Annars hoppas jag som sagt att det här har varit lite till hjälp. Och så hoppas jag att vi ses igen i min nästa video. Glöm inte prenumerera på kanalen så missar ni inga videos som jag lägger upp hädanefter. Ha det gott. Hej då!